Frågan om ifall Vänsterpartiet är kommunister eller inte har alltid hängt över partiet. Men på senare år har de lyckats sätta bort kommuniststämpeln och allt är frid och fröjd. Men då kommer såklart deras störiga lilla syster Ung Vänster släpandes med ett skelett och säger: kolla vad jag hittade i din garderob! Vi är utanför Ung Vänsters lokaler där de just nu planerar motdemonstrationen mot Alternativ för Sverige. 1, 2, 3, testar. Och min favorit är lite borgerlig, det är Magnum med mandel. Jordgubbe, vit choklad, Magnum. Absolut favoriten. Och jag tycker inte om glass så mycket. För jag får lite ont på min tunga när jag äter glass. Så varför har vi den här demonstrationen? Jo, AFS, Alternativ för Sverige, som är högerextremt parti. De ska ha lite, inte valupptakt, Men det är ju typ lite valkampanj på hela. Nationaldagsfirande. Då vill de ha ett torgmöte på Sergels torg. Ja, jag heter Otis och jag sitter i distriktsstyrelsen. Jag har lite olika roller i distriktet, men just nu är jag varit med i en grupp för att förbereda den här motdemonstrationen. Ja. Jag heter Cassandra och jag sitter också i distriktsstyrelsen. Även ansvarig för den här motdemonstrationen och förberedelse. Ja, vi gör det här för att vi vill visa att det ska inte vara lätt att vara rasist. Vi ska visa vårt motstånd och visa att det finns ett alternativ. Precis. De ska liksom inte gå oemotsagda när de sprider sin nazism. Alltså jag var väldigt fundersam. Jag undrade liksom, varför ser världen ut så här? Varför är det så mycket splittringar i samhället? Det är så segregerat. Och i politiken så polariseras det och grupper ställs mot varandra. Och då var jag också väldigt oroad över det. Och jag var oroad över hur det skulle se ut i framtiden. Och jag sökte typ svar. Så då kontaktade jag Ung Vänster. För jag visste att men jag har alltid varit vänster, sympatiserar med de åsikterna och jag ville lära mig mer. Det här liksom, tycker att det är helt okej, inte jobbigt eller whatever. Tycker att det här kanske inte passar mig liksom. Första påståendet kan vara: jag har varit på liknande motdemonstrationer tidigare. Och då är det typ så här: ja det har jag. Rätt så många kanske. Aldrig. Och sen någonstans mitt emellan, det är en skala liksom, så kör på. Vi kan ju bara tipsa, vi kan inte tvinga folk att lyda oss eller whatever. Men det är många som jag tror att känner sig liksom trygga att det finns mycket typ så här rådgivning, vad man kan göra på sådana här grejer. Och riktigt. Inom 24 timmar av att det har skett något form av rasistiskt eller fascistiskt utspel så ska Ung Vänster finnas på plats och göra något form av motstånd. Och det kan se väldigt olika ut. Ja, men AFS exempelvis ska ha en demonstration där de sprider liksom sina rasistiska åsikter. Och de ska inte gå liksom oemotsagda enligt oss. Och då finns vi på plats samtidigt som deras demonstration och motdemonstrerar och ser till att det finns en motpol och det finns ett motstånd liksom, mot den här retoriken helt enkelt. Vår form av antifascism är folkligt och brett. Samtidigt ska det ändå vara ett motstånd. Alltså det ska inte vattnas ut. Det vi gör är liksom att vi skriker, vi använder vår yttrandefrihet och vi visar att det finns ett alternativ till det här. Alltså det ska inte vara lätt att vara fascist. Man ska mötas av motstånd. Det ska inte gå oemotsagt. Exakt, det ska vara så fort man yttrar sig fascistiskt, då ska det vara svårt och man ska bli bemött på ett annat sätt. Ja, EU, det är blandade åsikter om EU. EU är såklart bra på vissa sätt. Ja. Men vi ser EU för vad det är. Att det är en marknadsliberal handelsorganisation och det vill inte vi vara en del av. Nej, men ideologiskt och principiellt så är vi emot EU. Men vi måste också vara pragmatiska. Att liksom säga, okej, är vi EU nu, då får vi väl... samtidigt som vi kämpar för ett utträde så kan vi också... har vi politiker som Malin Björk exempelvis som har försökt driva olika frågor som jag tidigare nämnt i EU. Och det är ju också viktigt liksom. Om man ändå är där liksom redan. Nej, men det känns bra. Det kommer gå lugnt och fint alltihopa. Men sen är det klart att det är mycket man inte vet om heller. Det kan vara jättemycket nazister där. Det kan vara nazister som har bestämt sig för att göra oss illa eller att hänga ut oss. Så att man är alltid nervös såklart. Nej, men jag gick med i Ung Vänster när jag var 15-16 för att jag var väldigt arg. Jag var arg på att mina klasskompisar skulle utvisas från Sverige. Jag var arg på att vi hade rasister i vår regering. Jag var arg på att jag som tjej aldrig kände mig riktigt trygg.
Jag var arg på att jag inte hade råd att ta bussen för att man höjde priserna. Och jag var arg på att politiker inte brydde sig om våra liv. Och såg väl att det var upp till oss att göra den förändringen. Liksom. Nej, men jag kommer ihåg att jag reagerade väldigt starkt på presidentvalet i USA. Under Trump vann det valet. För att då blev det så tydligt att de som yttrar sådana högerextrema men också kvinnofientliga och homofoba yttringar inte bara är några personer utan att de faktiskt också har politisk makt. Liksom. Alltså jag skulle inte säga att jag är politiker. Jag identifierar mig väldigt lite med partipolitik på det sättet. Jag tycker att Vänsterpartiet är det bästa partiet, men jag är organiserad för att jag vill göra förändring på riktigt. Liksom. Så att jag ser inte att jag kommer sitta i någon riksdag eller så nämnd. Utan jag tror att jag hellre jobbar på en kvinnojour eller i en fackförening eller i en solidaritetsrörelse. Liksom. Jag är ju antikapitalist, liksom antiimperialist, så det var ju självklart för mig då att jag ska liksom engagera mig också. Att det handlar inte bara om att ha fina åsikter utan också att man gör någonting åt dem. Liksom. Så det är väl den primära då. Liksom. Sen valet av grupp, ja det kan man fråga sig liksom, hur det blev så, men det var så det blev. Ja, vi kan se hur liksom mer extrema högerkrafter liksom får mer plats i det offentliga utrymmet och det är någonting som måste bekämpas. För men de bedriver en fascistisk politik typ så här. Alltså, ja, både på det ena och det andra sättet. Liksom, främlingsfientligheten och blivit mer mainstream liksom med Sverigedemokraterna också. Liksom, att den typen, det är okej att säga liksom, ja, men göra skillnad på folk och folk liksom och ja, diskriminera helt enkelt. Och det är jag och mitt förbund emot liksom. Så det är därför vi deltar här idag liksom. På den här motdemonstrationen då, mot AFS, Alternativ för Sverige, som är ett högerextremt parti. Jag är här och håller en manifestation nu på nationaldagen tillsammans med partiet Alternativ för Sverige. Vi försöker ju lyfta fram vår politik och på vilka bevekelsegrunder vi går till val på i EU-valet. Jag kollade väl på AFS för kanske 3-4 år sedan när de fortfarande var ett väldigt litet parti. Då hade jag kommit från att sympatisera med SD mer, men AFS var lite mer rätt riktning kände jag. Sverige har varit känt tidigare för att vara ett land som har funnits med i alla fall i olika typer av fredsförhandlingar där vi inte ens har haft med konflikten att göra direkt. Så att vi är för fred, vi är för alliansfrihet. Vi är också för att vi lämnar EU. För vi anser att Europeiska unionen, de bestämmer alldeles för mycket över vår politik här i Sverige. Det är ungefär 60-70% av de lagar som vi ska följa här är ju EU-lagar numera. Det farliga med partierna som vill stanna kvar i EU är att vi ger bort vår makt över vårt land. Vi ger det till någon annan och det är också en enorm summa pengar som betalas till EU. Bara medlemsavgiften till EU är 40 miljarder kronor. Det är alltså 10 nollor som vi hade kunnat lägga på någonting här i Sverige, någonting som vi bryr oss om. För i grund och botten så handlar det om vilka är vi? Vad är vår identitet som svenskar? Vad prioriterar vi? Sen så har vi också länge haft det här med migrationsfrågan. Sverige har förändrats väldigt mycket på grund av migrationen. Och vi ser att den här förändringen har ju skett alldeles för drastiskt och alldeles för radikalt så att säga. När det gäller krigssituationerna i världen och andra typer av kriser så vill vi hjälpa människor närmare på plats istället. Det är trist att någonting unikt ska försvinna. Det är ju, jag tror många kan sympatisera med att det är kul att folk är olika. Det här var väldigt tråkigt om alla är samma. Och på samma sätt så tycker jag att Sverige då, det är fint att vi har någonting unikt svenskt i världen som man kan kalla sitt hem. Men har du ett land där det finns det finns en etnicitet och det finns traditioner och det finns en kultur, så är det så att den kommer alltid att den kommer bli undanträngd om man ska bygga då ett multietniskt och mångkulturellt samhälle. Och visst, det kan ju vara så att vi kommer få ett stabilt Europa om 200 år eller 300 år. Men det är inte säkert att alla vill se den här utvecklingen under de här 150 till 300 åren. Hur känns stämningen här när alla är samlade? Jävligt bra. Alltså det känns ju kul att alla inte suger i alla fall.
Och det känns bra att det är folk som kommer hit och visar att de inte stödjer det AFS håller på med. Vad fick dig att gå med i RKU? Att jag är kommunist och kände för att organisera mig. Så att vi vill ju överrösta dem. De ska inte få höras, de ska egentligen inte få ta upp en millimeter av gatorna. Men nu har de tillstånd och då måste vi demonstrera mot dem. De står ju för liksom etnonationalism och det är en helt livsfarlig ideologi. Är de på gatorna då måste vi demonstrera mot dem. Egentligen det absolut bästa scenariot är ju att man är fler än dem så att man kan ta över utrymmet och inte ge dem något utrymme. Det är en historisk lärdom av hur man krossar fascismen. Sen måste vi också krossa grogrunden till fascismen som är det kapitalistiska systemet. Det betyder den ekonomiska orättvisan. Alltså jag är så sjukt trött på att det är karriärspolitiker och storföretag som liksom bestämma allt om våra liv. Och det anledningen till att jag är med är för att jag vill ta tillbaka den makten. Jag kan själv fascineras över liksom, okay, men varför väljer man att engagera sig med Sverigedemokraterna, med Ungsvenskarna? Och jag tänker inte stå här och liksom påstå att liksom varje person liksom som är engagerad i Ungsvenskarna eller Sverigedemokraterna är övertygad rasist. För det tror jag inte nödvändigtvis att de är. Men jag tror att man ser att Sverigedemokraterna har ett väldigt tydligt politiskt projekt som innebär inskränka invandrares rättigheter mer eller mindre. Och att man helt enkelt ser att men det här är ett politiskt alternativ till den politik som har försämrat Sverige under en väldigt lång tid. Och det kan jag förstå. Det kan jag verkligen förstå. Det som jag tycker är problemet är att jag inte ser att Sverigedemokraterna egentligen får fram en annan politik annat än att man är mer auktoritära och mer främlingsfientliga. Och att det som jag ser som en utmaning för vänstern att visa men det är vi som är det riktiga alternativet till sättet som samhället har styrt hittills. Jag tror att vänstern och kommunisterna är vilseledda mycket. Ofta väldigt fina människor som känner väldigt starkt. Mycket empati och så. Och man ser ju även att vänstern är starkare hos kvinnor. Mycket på grund av empatidraget där som kan vara något väldigt fint. Tyvärr är det många av de här människorna som har blivit vilseledda av någon som styr dem. Det är lite större fråga exakt vad, men det finns väldigt starka krafter som vill styra Sverige och västvärlden mot en mångkulturell värld. Och jag tror att många av de här vänstermänniskorna har kanske blivit hjärntvättade och hela skolsystemet är också väldigt vridet. Vi hade till exempel, SD blev till exempel bannade i mitt skolval. Och då har man inte det som står i Sveriges grundlag med den här fria åsiktsbildningen. Vi båda säger att vi vill se ett radikalt skifte från hur saker är nu. Men grejen är att sättet som vi vill förändra samhället på är att lägga makten i folkets händer, att se till att alla kan leva värdiga liv. Medan det Ungsvenskarna vill framförallt är att stänga gränserna, få till återvandring och skapa ett mer auktoritärt samhälle. Så på det sättet, nej. Jag skulle säga att vi i grund och botten har olika framtidsvisioner. Det är väl bra att världen lite samarbetar och sånt. Vad tycker du, Felicia? Att vi fick vara med i EU. Ja, att vi har alltid varit med i EU. Ja, hon tänkte lite här på NATO, men ja, det är ju fint här idag. Ja.